Jag kommer kalla på lite fler bilar här, så kommer vi få ta ut dem i bilen. Sitt kvar i bilen. Skott. Right, han skjuter. Vi har fler bilar på väg. Tja, som helst, välkommen till en ny video. Idag ska vi köra lite mer LSPDF-er och vi kommer köra som svensk polis. Vi kommer köra en vanlig patrull, men det som är nytt inför denna videon är att vi har en ny pistol faktiskt. Jag har läst lite omkring på internet, massa nyhetssidor och sånt. Och det står mycket om att svenska polisen ska byta tjänstevapen under 2020. Och att de håller på och testar, vad heter det, Glock-modeller, tror jag det stod. De ska i alla fall testa Glock-modeller. Jag tror verkligen på att det här är ett bra alternativ. Om vi tittar på poliser runt om i världen så används Glock sjukt mycket. Och jag tror det kan vara ett jäkligt bra val. Extremt många poliser i USA har Glocken. Jag tror även att många insatsstyrkor, europeiska insatsstyrkor. Jag vet att nationella insatsstyrkan i Sverige har Glock. Och försvarsmakten har också Glock. Så det finns mycket myndigheter överallt runt världen som använder Glock. Och det, jag tror det var typ, var det 60? Jag har hört någon siffra någonstans. Typ att det var, ja, det var någon procent, det var 7%, det var 30% eller 60% av jordens poliser. Det var nog 30% använder Glock. Och sen så är det massa andra märken på resten då. Nu vet jag inte om den siffran stämmer, för jag kommer inte riktigt ihåg. Men det var sjukt många av världens poliser som använde Glock. Och jag tror verkligen att det kan vara ett bra val. Så här har vi Glocken då i spelet, en Glock 17. Jag tror det är den här svenska polisen kommer byta till om de byter till Glock. Jag tror inte de tar 18 för den har full auto. Och jag tror inte de väljer 19 heller för den är lite mindre. Men den här tror jag att, jag tror att det blir Glock 17 i så fall. Och det är den vi har här i spelet. Vi har även en lampa under, det är därför den ser lite annorlunda ut under. Jag tänker att vi kommer köra lite kvällspatrull sen. Men den här är riktigt jäkla nice. Och vi ska testa den i videon. Jag har sett att den största anledningen till att de vill byta är för att Sig Sauer är betydligt mycket tyngre. Glock 17 är 30% lättare. Det är för att kroppen är gjord i plast och inte i metall, vilket gör det mycket lättare då. Så jag tror verkligen på ett byte av svenska polisens tjänstevapen. Eller att de har både och, så att man får välja, eller då, poliserna får välja själva då. Men i alla fall, vi ska köra en patrull med. Vi kommer åka på mycket skottlossning och sånt, för vi vill ju testa pistolen liksom. Det kan hända att det låter lite, att det brusar lite. Det är för att jag har igång en fläkt här bakom, för att det är sjukt varmt här inne. För jag börjar närma sig New York och jag måste verkligen ha video redo medan jag är där. För jag kan inte spela in några där. Och jag vill inte att ni ska gå utan video i 8 dagar. Så ja, jag försöker pusha på det. All right, vi har larm om en person som går runt beväpnad i ett område. Kan bli en skottlossning. Vi får se om vi får användning av Glocken. Vi släcker blåljusen också så att vi inte syns och hörs så mycket. Där står någon mitt i gatan. Frågan om vi ska hit en till enhet. Står någon rikta någonting där framme? All right, vi har en till enhet som kommer från andra hållet där. Jag tar lite skydd här för jag tror hon står och riktar någonting mot mig. Ja, någonting är det hon riktar. Jag är inte 100 på om det är ett vapen. Nu kör polisen in typ bredvid henne. Ta skydd här nu ifall hon försöker sikta in sig. All right, kollegan, är du med här? Skott, skott! All right, hon skjuter med något automatiskt tror jag. Hörde kollegan där, dead as hell. All right, jag och kollegan här, vi rör oss framåt. God kommentar han la där efteråt. Dead as hell. Jag måste göra en snabb reload. Så någonting. Ta hand om det vapnet där innan vi kallar på ambulansen. Hon har fan en M4 eller en AR typ. Så ja, få hit en ambulans hade nog varit en bra grej. Hon är nog ganska död, som han sa innan där. Dead as hell. Vem är det som kommer här nu då? Någon uniform jag inte har fixat än. Nu kommer ambulansen in där också. Jag ska köra fram min bil lite. Vi körde en V90 i den här videon. Var länge sedan vi körde V90 in. Och vi kommer även köra lite nattpatrull nu i den här videon. Så ja, den här V90 är jäkligt nice när det blir natt. Stäng den. Vi sköt henne ganska ordentligt. Men alltså hon sköt ganska mycket mot oss. Så det får hon ju ta alltså.
Yes, så vi startar av allting med en liten skottlossning där. Jag körde ett höfthölster nu, jag vet inte riktigt varför. Vi gör inte det så ofta, så jag tänkte att ja, men vi kan la testa det nu. All right, hon avled från platsen där. Ambulansen kunde inte rädda henne. Vi lämnar över det till dem, då får de kalla på någon som kommer och plocka kroppen och det. Ingen aning vad hon sysslar med, sprungit med en AR på gatan och ja, blev skjuten. All right, en hit and run. Det ska vara någon som har kört på någon och sen dras från platsen. Så det ska vara någon skadad på platsen då, så vi åker full fart dit, så om vi kan försöka hjälpa personen. All right, här är någon som har blivit påkörd då. Ska vi snacka med alldeles snabbt? Jag kallar på en ambulans lite snabbt. Vi får inte tappa den här personen. Kan jag prata med honom på något sätt? Nej. All right, så han har blivit påkörd av en person som drar. Ambulansen är på väg hit nu, den som var där borta tidigare. Så vi får bränna efter den här personen som ska ha kört in henne och sen flytt från platsen. Så även om det var en olycka så är det fortfarande ett brott som är begått här, för ja, han flyr från olycksplatsen. Jag vet inte riktigt vad det heter. Jag tror det heter typ fly från olycksplatsen eller något sånt. Det är i alla fall någonting man inte får göra, så vi ska ta han. Men om han gjorde det här medvetet eller om han är påverkad eller varför han drar, kanske inte har körkort. Sådana saker, här har vi i alla fall. Han kör om polisen där och de har ju inte fattat grejen än. De har ju inte fattat överhuvudtaget att det är han vi är ute efter. Ja. Aspiranter eller vad var det där liksom. Vi ska försöka trafikstoppa den här personen. Jag vet, han drar en till enhet här kanske. Ambulansen håller på att jobba med den personen där borta. Kolla skadorna och sånt. Så ska vi försöka stoppa den här snubben. Han kör en sportbil som är jäkligt snabb. Det ska se om vi kan göra en liten pitmanöver. Oh, han bromsar in där. Jävlar du, den här snubben är farlig. Han har jäkligt snabb bil också. Nu bränner han ifrån oss, in med spikmattor. Ser. La han dem rätt eller? Ja, där träff. Så jäkla god träff. Där small däckan. Vi trycker till han lite där. Stanna bilen. Oh, jävlar. Stanna där, stanna där. Stanna där. Right, vi sköt lite däck där. Nej, för sig fan, däcken var ju där borta. Han är redan kört över spikmattan. Jag tänkte inte på det. Så upp med händerna. Han ska vi ha med in i alla fall. Jag försöker utreda lite vad som händer. Jag ska kolla om han har körkort och sånt. Han kanske är efterlyst eller vad som helst och inte. Han vill inte ha kontakt med polisen i alla fall. Där har vi ju förra pistolen som svenska polisen har. Eller som de har nu med Sig-Sauern där. Alright, vi får nog börja med att return to the victim and take a statement. Alright, vi får börja med att flytta på den här snubben lite. Frågan är vi ska ta tillbaks han till olycksplatsen. Och så snackar vi med alla där och utreder vad det är som har hänt. Put in rear seat. Nej, inte front seat för helvete. Vi sätter in han där bak, vi måste åka tillbaks till olycksplatsen. Prata med vittnet, eller vad heter han som blev utsatt? Är det, ja, han som, är det målsägande? Nej, jag vet inte. Han som blev påkörd ska vi snacka med i alla fall. Kan börja med att söka bilen, för den måste vi bärga bort. Så vi ska se här. Okej, han hade briefcase med heroin, så det är troligtvis någon som smugglar droger. Och har, vad heter det, bråkat sig in i någon och sen inte velat hamna med polisen för att, ja, det finns droger i bilen. Så vi åker tillbaka till olycksplatsen, ser hur det går med ambulansen där och den personen. Så ska vi utreda vad det är som har hänt. Det är nice att vi får utreda lite också, att det inte bara är preja, kör in i någon, panga lite och sen åka, utan att vi får utreda, tänka. Ambulansen har ju lämnat, så troligtvis så är det den här snubben okej liksom. All right. Snacka med honom. Thank you for getting it so quick. All right. All right, vi ska fråga han vad som har hänt. Texten finns där nere för alla. Aha, jag skulle egentligen snackat med han innan. All right. Ja, vi har all info från han får åka vidare då. Och nu ska vi snacka med den här snubben. Vi kanske ska söka igenom han lite snabbt också. Ja, ut med han ur bilen. Vi måste söka igenom han. Ta hans legitimation. Vi kan börja med att kolla upp han lite snabbt, se om han är efterlyst för något, ja, drogrelaterat sen tidigare. Flytta på det lite. Ja, han är efterlyst också. Efterlyst, kör massa droger i bilen, eller heroin var det.
Vi söker även igenom han, för det fanns droger i bilen, heroin i bilen, så det kan finnas på han med. Ska vi se. Inget olagligt på han. Ja, en transport till han. Han kan få följa med in då för drog från olyckan, heroin i bilen, efterlysen tidigare. Men riktigt var han efterlys för sen tidigare, men ja, det får de utreda på stationen. Och ha koll på allt det, så åker vi vidare. Ja, pågående rån. Vi bränner på det. Här kan det nog bli en skottlossning också. Nu börjar ni se när det börjar bli lite mörkare, att det blåljusen börjar bli bättre och bättre. Ni ska se när det är liksom pitch black mitt i natten liksom. Ja, vi bränner på det här rånet då. Det ska vara väpnat rån mot en 24/7 här. All right, de springer. Upp med händerna, upp med händerna. En har en pistol i handen. All right, de verkar bara vilja fly. De verkar inte vilja hamna i någon skottlossning. Så jag tänker inte dra igång någon. Om det inte verkligen behövs. Jag har kallat på en till enhet. Vi ska jaga i kapp de här. Vi ska vara lite försiktiga samtidigt. All right, det är tre i bilen. Jag såg minst en var beväpnad där, så ja. Kalla på lite mer enheter här, för jag vill inte åka själv efter de här. Frågan är om vi ska göra en liten rening. Sen vi ska göra en liten pitmanöver på de här. Så någonting, den blev lyckad. Nej, det där var inte bra, vi bara pajar bilen. Roadblock, för då får vi lite mer kollegor också ifall de stannar. Kastning av mina sidan där nu, det var en extra där bakom. Där har vi roadblock, de vejde av från den. Inte så dumt gjort av, för annars hade de fastnat där. Nu dock blir det svårt att få in förstärkning sånt. Det här är det återvändsgränd dock. Nu kommer de dra offroad säkert. Jag kommer smälla några däck ifall de... Ja. Jävlar, de bara rammar! Sätter vi något däck, eller? Nej, vi hann inte dra något mer skott där. Shit, fan vad det som låg där. Det ligger så skumma grejer ute i bushen liksom. Ja, vi kör en liten offroad här. Ja, vad händer med den roadblocken här? Ja, vi lyckas få ett däck i alla fall. Vi borde kunna få stoppa dem här nu. Bara pressa in dem mot kanten här. Jag vet inte hur nära jag vågar köra, för det ska finnas vapen i bilen. Ah, kom igen då. Nej, vi måste göra en pitmanöver här. Uff, du, det blev ingen pitmanöver. Det blev rätt in i väggen. Nej, jag tror det här kommer sluta i skottlossning sen när de kommer ut. Ut med han här då. Där, den satt så gött. Den satt så gött. Nu räcker det. Jag sköter till däck. Kör fan inte på mig här nu. Den kör ju inte så jäkla snabbt där. Åh, en person fick slänga sig över vägen där. För att inte bli påkörd. Kollegan försöker springa i kapp bilen. Inte så jäkla smart. Ska han ut också springa? Fattar inte vad folk sysslar med alltså. Nej, vi måste få stopp på de här jävlarna nu. De kör på fälgarna alltså. Ner där. Nu tar det stopp. Åh, herre jävlar, de åker ner i vattnet nu. Stanna där direkt. Skjuta motorhuven lite. Jävlar vad åker och springer och pangar mot dem. Nej, de springer ut, en skjuter. Vi sändra, en sköt här nere. En skjuter på plats. En sprang åt det här hållet och en sprang bort dit. Har vi någon mer enhet? Vi tappade bort den i det här området. Fan, det är mörkt alltså. All right, vi måste söka av området. Jag måste köra bort lite längre här. Nej, vad fan gör han där? Stanna där. Ah, stanna där. Jag vet inte om han är beväpnad eller något. Nej, taser. Vi har tillgripen här. Den här personen verkar bara ha kört bilen. Inte varit med på rånet. Han har ingen luva eller... Han verkar inte ha något vapen heller. Upp med händerna. Hans polare vet jag inte vart han tog vägen dock. Det ska vara en till beväpnad som springer någonstans i skogen. Han måste vi leta upp. Det känns som det börjar bli för sent. Vi har kollegor som är ute och jagar, men... ja, vi har ju fastnat med den här snubben. Vi måste ha hit en bil fort som möjligt. Och sen... hallå, kan vi få hit den? Jag måste få upp den här menyn. Så, transport.
Right, det kommer en bil till han. Vi måste jaga efter den här andra snubben. Dra vapen nu på en gång här, för den här snubben ska också vara beöppnad. Den ena snubben börjar ju skjuta direkt. Han kände väl att det inte fanns något annat, någon annan väg ut. Han sågs sist i området här borta. Alright, det finns butiker och sånt här. För jag släcker dem på med helljuset. Nu börjar det bli lite nojig att han sitter någonstans här ute och börjar panga direkt när jag kommer. Han kan vara precis var som helst här ute. Där var något djur också. Han sprang ju här nere, så han kan ha tagit... Ja, vi har... Kollegen har slutat söka efter personen. Jag menar, det... Ja, det finns hur mycket skog och sånt som helst i området här. En rånare lyckas fly då, vi får skicka upp någon helikopter eller något som vi har och söker med i området medan vi åker vidare då. Så vi drar vidare på lite patrull, så får vi se om det kanske händer någonting sen att vi lyckas hitta personen. All right, en person som blir rånad. Pågående rån mot en person då. Personrån heter det så? Jag vet inte, ingen aning. Vi bränner på det i alla fall. Nu ser ni blåljusen, det börjar bli lite mörkare här. De ser riktigt nice ut. Speciellt framifrån. Så vi ser om vi kan kolla bak sånt som vi kör. Så jag tror det kan bli ytterligare lite mörkare i spelet. Nu åker vi offroad, akta här. Alla djur och grejer. Vi kör ju lite vildmark för att man kan preja mer. Biljakterna blir lite bättre. Inne i stan så är det så här, ja, det är inte nice med biljakter i stan. Inte heller, ja, det är inte så mycket som är nice i stan. Så vi kör ganska mycket vildmark. Jag stänger av sirenerna nu för att de inte ska höra oss komma. Så kanske vi kan ta dem på bar gärning. Jag orkar inte springa efter en till person i skogen här. Jag släcker blåljusen också. Det skulle kunna vara så att detta är den rånaren som vi jagade tidigare, för det här är precis andra sidan vattnet bara. Så det skulle kunna vara den vi... All right, vi har en gisslansituation här ser det ut som. Vågar jag ta ett skott här, eller? All right, hon skjuter inte än, utan hon står bara och hotar han. Så jag tänker att vi avvaktar läget med skottet, kallar på insatsstyrka. Så får de komma och lite fler bilar, för jag vågar inte vara, eller ja, jag kan inte hantera den här situationen själv liksom. All right, nu kör han ju typ på henne. Och där har du typ ett läge att kunna ta ett skott. All right, nu riktar hon inte längre. Skott gick av där, vi fick ner henne i backen. Bra jobb. Hon reste sig igen. Det kanske inte var så jävla schysst att skjuta henne bara för det, men jag var fan nöjd där. Ja, akta dig lite för fan. Tack. All right, jag måste bara ta hand om hennes vapen. Han insatsstyrkan komma där, eller? Nej, det kom bara lite kollegor med förstärkningsvapen som tog ett skott direkt där. Bra jobb skulle jag säga, fan hon... Ja, vi hade inte så mycket val. Person came up and took my wallet. All right, så hon har tagit hans plånbok och försökt råna han på pengar då, antar jag. All right, då är vi färdiga där. Ambulans på väg kanske. Ambulans på väg dit. Ja, Götas kollegorna kom där. Ambulansen är där borta, nice. Insatsstyrkan verkar inte ha hunnit hit. Det tar lite tid att få hit insatsstyrkan, för de har ju en bit att åka. Det finns ju fler vanliga patruller än insatsstyrkan liksom. Men ja, vi löste det rätt bra, vi som var på platsen. Yes, vi rullar vidare och ser om vi kan få mer för larm. Här kommer insatsstyrkan. Lite sena boys. Hon är redan nere alltså. Alright, då har vi larm om en efterlyst person från ett inbrott. Så han kör lite längre fram på den här vägen. Han som äger fordonet ska vara efterlyst då. Och här har vi en polis MC. Det är troligtvis han som har tagit regplåten och det. Så den här personen ska vara efterlyst för inbrott och grejer. Så han ska vi gripa direkt i tanken. Så vi börjar med ett stopp här. Så vi kan flytta lite på ena bilen. Jag ska kolla upp regplåten bara så att det är rätt fordon. Fick vi rätt bil nu? Jag hoppas jag. Target license plate 6-1 Mary Henry All right. Union 3 felony warrant for. All right. Efterlyst i fordonet här. Vi får ta det här med säkerhet och ut med dörren igen.
Jag kommer kalla på lite fler bilar här, så kommer vi få ta ut dem i bilen. Sitt kvar i bilen! Skott! Right, han skjuter. Vi har fler bilar på väg. Jag tycker vi får avvakta läget här. Oh! Satte vi han där, eller? Skjuter lite mer. Jag vet inte om det är någon mer i bilen. Vi avvaktar läget på kollegorna. Där har vi bilstöld. Nej, där har vi race. Jäklar, jag tror vi satte han med ett riktigt gött skott där. Jävlar, fick en kula rakt i rutan. Det var fan här att vi blev skjutna där. Ingen mer i bilen, va? Nej, det är ingen mer där. Han ligger ner, va? Tar hand om hans vapen. Kallar ambulans till han. Jäklar vad det eskalerade. Jag tänkte att vi skulle invänta kollegor där, men det hann vi inte, för han gick ut och började skjuta, alltså. Ja, han vill inte bli gripen då. Vi ska ta och söka bilen, det är typ det vi kan göra just nu. Vi kallar en berger efter den bilen också, ambulansen får försöka rädda livet på han då. Så tänk att vi åker vidare. Det är inte så mycket vi kan göra på platsen här nu. Nu får ruta sånt också. Alright, vi har larm om pågående biljakt. Det är någon som har flytt från polisen och polisen behöver fler enheter på den här biljakten. Här kommer de! Jävlar, han körde där. Ja, vi hinner före kollegen här, de var ju grymt sega. Alright, här har vi, jäklar vad vingligt han körde. Nu hamnar vi dock mitt i trafiken här som vi blockerade upp innan. Jävlar vad kollegan inte är glad på den här snubben. Ingen aning vad som hänt här tidigare. Där höll det på att gå åt helvete, eller gick åt helvete. Jag tror det kunde gått värre dock, men ja, vi ska se om vi kan få in några spikmattor till den här personen. Vi får blåsa på lite här. Ja, vi har ytterligare en bil där bak. Så vi har tre polisbilar på den här jakten här. Spikmatte ligger, vi ska se om de kör över dem. Hör vi på att köra över dem? Tror att de drog in dem där, annars hade vi nog kört på dem. Alright, vi har flera enheter på den här. Jag vet inte om den satt, för jag såg inte. Jäklar vad de kör fort, alltså jag har full gas när jag kommer till kapp. Kollegan här är helt galen. Ja, vi kan låta han ha koll på det. Det verkar som att han vill preja av den här stubben. Det är snyggt! Asbra, asbra, asbra! Så in där man. Så jag vet inte varför den här snubben inte har velat stanna. Så vi kommer ta det försiktigt här och dra vapnet direkt. Ja, kollegan är inte rädd alltså. Jäklar den där kollegan var på tagg alltså. Stanna där! Det var en som försökte springa där. Gick det bra med han? Eller försöker jag till springa? Stanna, stanna! Jag var på att skjuta han alltså. Jag tänkte skjuta han i benet där när han sprang rakt mot mig. Men har jag pistol och han springer mot mig, då måste ju han ha någonting typ, känns som. Ja, han griper i alla fall. Han ska vara glad att han inte blev träffad där. Han hade lika väl kunnat bli träffad där. Jäklar vad den kollegan var taggad alltså. Han bara prejade sönder och sen fick han slängde ut han ur bilen. Ja, men det gillar vi, det gillar vi. Ja, grip då han. Ja, vi kan be kollegor söka igenom han också. Vi har massa kollegor där som kan göra lite grejer, så kan vi söka igenom bilen så länge. Det är gött att ha kollegor som kan liksom hjälpa till med saker och ting. Nu söker de igenom och sånt där borta medan vi bara... Okej, det fanns handgranater i bilen. Troligtvis därför de inte ville stanna. Och även kokain. Så den bilen kommer vi ta hand om. Och vapnen och det kommer... Eller handgranaterna och narkotikan kommer vi ta hand om. Ja, kör ni in med dem eller? Båda de här två. Pursuit of armed suspects. Det kan vi ta. Det lär smälla lite där också. Satsa på lite larm där det kan bli skottlossningar nu så att vi får testat vapnet. Alright, pågående biljakt efter folk som har rånat någonting med vapen och grejer. Och stuckit ifrån platsen. Se om vi kan komma ikapp dem här. Det är en bit bort men vi, ja, vi försöker fullt ös bara. I nästa avsnitt av serien tänker jag att vi kanske kör lite trafikpolis, lägger upp en liten hastighetskontroll, checka lite folk så att alla kör i rätt hastighet typ. Men det är väl typ det. Så vet jag inte riktigt, skriv gärna i kommentarerna vad ni vill se för typ av polis. Alltså vill ni se mer motorcykel, mer civilt, mer trafik, alltså vad vill ni se mer utav? Så kanske vi kan ordna det. Någon gång ska vi köra gängenhet igen. Eller så här, vi åker runt i... områden där det är mycket gäng och mycket ja, skottlossning och sånt. Vi håller på att tappa personen.
alla på en till enhet här. Att vi åker i ett område där det händer mycket, för det vet jag att ni gillade sist. Det har vi inte gjort på typ 30 avsnitt nu, det var typ... Ja, det var långt bak sen vi gjorde det sista alltså. Så det kan vara läge för det igen, det är jäkligt kul. För ja, det händer mycket. Nej, vi håller på att tappa personerna nu, vi håller på att tappa de här rånarna. Jag är långt bak alltså, för jag inte har... Ja, det... jag var ju en bra bit bort när det hände. Vi har en helikopter på väg in och även två bilar som är efter dem. Nej, håller vi på att tappa dem nu? Det hade inte varit nice alls. Kom igen, in med helikoptern fort, för snart har vi tappat dem helt och hållet och då är det inte bra. Kollegan tog en vänster där, så jag tar en höger, ska vi se. Kan vi inte bara se dem här? Nej, jag tror inte det är någon här på den här vägen. Nej, vi vänder. Fan, vi var för långt bort under alarmet, vi hade inte en chans ju. Helikopter är uppe i luften och söker de området just nu. Det verkar som vi kommer tappa de här, om jag ska vara helt ärlig. Ja, höger eller vänster här, vart södra om det är så här, det är gott att veta, vi tar väl... Nej, helikoptern är höger, då tar vi vänster. Oh! Nej, det verkar som vi har tappat dem helt och hållet här. Nej, vi var alldeles för långt bort ifrån alltså. Vi var alldeles för långt bort alltså, vi hade varit närmare så hade vi haft en chans att kunna stoppa dem. Det var inte dem, nej. Nej, jag tror vi får avbryta det sökandet. Yes, det gjorde kollegorna där också. Så de kom undan då, men de får vi efterlysta ett tag nu och så ska vi söka efter dem. Nu börjar vi hamna inne i stan, typ jäklar. Ja, så långt bort var det så att vi hamnade typ i stan på det alarmet. Men yes, jag tror det kommer bli allt för den här videon. I alla fall, kul att ni har kollat på hela videon, ni som fortfarande ser detta. Men ja, det kommer allt för den här videon. Vi hörs i nästa avsnitt. Så, glöm inte att lämna en like, skriv en kommentar, så hörs vi i nästa video. Så, hejdå.